Hallå där! Ny vecka och det kommer bli sommar den här veckan i september. Det har blivit lite förskjutningar. Augusti regnade ju bort mestadels. Ja, det händer ju mycket nu om man vaknar till att det har varit kravaller i Rosengård. Och det är ju på grund av koranbränningarna som man krigar och kastar sten på polisen. Så att det har varit sjuka, sjuka delar eh, efter de här koranbränningarna. Man har ju hotat med terror. Men Det är ganska intressant. Vad kan man kalla det här för när det är e bränder, det är stenkastning, det är våldsamheter, det är terror. Det är bara det att eh, i svenska sinnen så har man någon sån här bild av att det är en ensam gärningsman med ett bombbält eller någon som får för sig att helt plötsligt börja köra en bil för en gata och köra på folk eller börja hugga bild omkring sig. Terror har olika ansikten och det här är terror. Det är hämndaktioner på grund av de här koranbränningarna. Så att, jag menar, det, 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 Vi måste se att vi har terrorister som går omkring och det är många som är beredda att förstöra och attackera. Ja men Al Qaida var ju ute med att rikta ert våld mot koranbrännare och polisen och det är exakt vad de gör här. Så jag kan inte göra annat än att säga att det här är terrorister och de ska inte finnas i det här landet. Och media är ju ute helt plötsligt väldigt mycket. Jag menar tidigare var det jag sagt det, Magnus Ranstorp som sagt det, att det är ganska mycket frågetecken kring den här Salvan Momika. Jag menar han står där så här kom hit 2021, fick uppehållstillstånd, har en egen Wikipedia-sida på ren svenska och står med svenska flaggor medan han bränner Koraner. Det har ju funnits information, vilket man lade till på Wikipedia sida när det blev mer offentligt, att han har ju varit i militanta grupper någonstans nere i Irak och så vidare. Men nu siktar man ju in sig på att han faktiskt är stödd av Iran-regimen och att det här är en påverkansoperation här i Sverige. Det var Sally Salström som då la ut just det att Magdalena Andersson och sossarna har ju skylt på SD. Det är deras fel att det är koranbränningar. Men sen visar det sig att den här Salvan Momikas partner, han, alltså det, det här är lite oklart. Han först själv har sagt att han är medlem i Socialdemokraterna. Sen har ju sossarna sagt nej, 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 han, han fick inte komma in. Vi, vi, vi har inte släppt in honom och vi har full koll på alla medlemmar och såna. Men då är ju frågan när det visar sig att han kanske var sosse, att man då naturligtvis ville köra en avledningsmanöver och så peka på iranska regimen istället. Sossarna vill ju inte ta så mycket ansvar. Och Magdalena Andersson anklagar sig för att vilja snora här med patriotism och nationalism från SD. Och just det här blir det största skämtet när hon säger att hon sätter Sverige och folkets säkerhet främst. Kvinnan som har varit med och verkligen havererat det här landet och som ALDRIG erkänner att de har gjort fel. Utan nu snor man istället de här grejerna och blir patriot och påstår att man sätter Sveriges folk och säkerhet främst. Ja, för jag ljuger så bra. Mm, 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 mm. Och det smaljer ju i Norrköping här. Man fick utrymme 150 boenden och jag gillar de här rubriksättningarna så här. Misstänkt detonation. Hur kan en detonation vara misstänkt? I ett mordfall kan det vara misstänkt, där man inte riktigt vet hur en människa har dött. Men en explosion, ett bombdåd, är inte så misstänkt. Den både hörs hör och ställer till skada. Och det gjorde det ordentligt på den här fastigheten i Norrköping. Så det var inte så misstänkt. Men retoriken är ibland så här, ungefär som det är dagisbarn som ska sätta det här. att De kan inte skilja pangar och veta utan de säger ja vi har hört att man ska säga misstänkt innan det är klarlagt. En detonation är, är aldrig misstänkt, utan den är utredd och klar. Det har smält. Nästa fråga är vad är det som ligger bakom detonationen? Men den själva, den är ju inte så. Men i det här så, så lyckas ju SVT då hitta den här David Sausdal, kriminolog, som, som i stort sett sitter och hycklar och humlar och mumlar och tycker nog att det är bättre med sprängdåd än att de rent konkret skjuter av varandra, de här kriminella. Det är bättre. Jaha, är det bättre som det drabbar de oskyldiga? För det är ju boenden. Spränger man då kanske en del av en fastighet så skadas kanske många oskyldigas lägenheter. Men det är bättre än att de här gängkriminella dör. För de är det ju synd om. Så att SVT lyckas ju hela tiden hitta de här som ska mildra och sätta plåster på. Och tycker att det är rätt okej med sprängdåd. För det är ju ingen av de här kriminella som dör på kuppen. Alltså man blir ju galen. Jag noterar bara, att jag tog en bild här på tunnelbanan där. Då man liksom vill ge stöd till närstående. Om man som kanske misstänker att deras unga är på väg in i extremism. Liten exitlinje. Och då har man liksom fullt ut glömt bort att... Eh, hmm. Vad var det Mats Löving den bortgångne före detta polischefen, sa? Jo, de här klanerna har kommit hit för att begå brott och bli kriminella och uppfostra sina barn i kriminalitet. Och man tror på fullt allvar då att extremistunga inte har stöd i familjen. Utan de sitter oroliga och ser att den här har gått vidare. Och det här är ju fortfarande det här med att man, man pratar om eh, att samhället ska, ska ta hand om de unga missledda. Samhället ska plocka in och förebygga de unga. Inte ett ord om föräldrarna fortfarande. Och gör gärna ett test. Gå och fråga dina vänner som har barn. Så här, Vem har ansvar över dina barn? Alla svarar! Jag! Som förälder! Men när det handlar om vissa andra föräldrar, de kriminella, terroristföräldrarna. Då har de minsann inte alls något ansvar, för då är det samhällets fel att det har gått så här. Och just det här med att man hela tiden undviker föräldraansvaret i debatten är en av de största skandalerna. Där man verkligen anklagat oss för att säga ni skapar ett vi och dem. Nej! Eran politik skapar vi och dem och inte alls alla människors lika värde. Fullkomligt galet! Och sen har vi ju de här vänsterkrafterna, för jag menar, det är ju vänster i media. Absolut! Det ser man ju på, på hela, hela så här, retoriken, även om de leker opartiska och opolitiska. Men vi har ju de här Civil Rights Defenders. De, de är ju också en sån här vänsterorganisation. Nu när det pratas då och att man ska utreda återvandring. Jag var ju inne på det här tidigare när man grävde i det. De har ju liksom ingen koll på hur man ska återvandra. och Myndigheterna har ingen... De, de, de ska lära sig det här. Så även om man pratar återvandring kommer det inte bli någon återvandring. För man ska först lära sig hur återvandring går till. Och ja, det kan man ju tippa ska pågå i 5-6 år någonting. Men då har vi de här vänsterkrafterna naturligtvis som hänvisar hela tiden till mänskliga rättigheter. För det är så viktigt med mänskliga rättigheter. Hela världen ska kunna komma hit och bete sig hur som helst. Använda liksom, Sverige som en kriminell plattform och en bankomat. Men de har alltid bara rättigheter, inga skyldigheter. För enligt vänsterns logik så har man inga skyldigheter om man kommer från ett visst håll. Vi andra som arbetar och sköter oss och betalar skatt, vi har bara skyldigheter. Det slipper de andra. Bara man är kriminell så slipper man det. Men det finns ju en liten ljuspunkt i alla fall. Vingåker har varit sett i utvecklingen. I och med att jag hade landställe där förr i tiden, så var det ju ja, Katrineholm, Vingåker, hela de här områdena. Ja, då är det en familj som helt plötsligt blir av med bistånd och bidrag för att mamman har struntat i att läsa SFI. Så hela familjen där. Så det är en sån här liten markering, en liten signalpolitik. Och det är ju ändå en liten, liten ljuspunkt i det hela. Men en större ljuspunkt är ju Israel faktiskt. Vi har haft eritreanska regimtrogna och regimkritiker som har slagits på Järvafältet och på andra platser och för överallt där de befinner sig. Men Israel har ledsnat, så att nu handlar det om att skicka ut dem. Tusen stycken! Bye, bye, see you never! Och det kommer nog gå igenom, och det behövs den signalpolitiken. Det är inte okej för er att slåss om er regim i Eritrea på våran mark. Lika lite som man kör massa människor som kommer hit som ska liksom skapa oro med och bränna Koraner och allt annat här. Jag menar, det, det liksom sköt era krig och missämjer era egna länder. Ta inte hit det! <laughs> För att det är så tydligt det här som Jimmy Åkesson sa. Tar man hit Mellanöstern så blir det Mellanöstern. Och tar man hit ja, vad som helst utifrån världen och de inte lämnar det. För det är rätt patetiskt. Och hela den här lögnen om att det bara är en massa flyktingar som sen blev att det är en massa migranter och det är en massa bedragare och kriminella som kommer hit. Man liksom tog bort det där flykting Men man har aldrig ställt krav på dem. Så här, Ja, men då tar vi bort det. För flyktingar försöker ju fly från någonting som de inte vill ha. Och jag menar, det är ju inte så att det här vill inte jag ha, därför flyr jag ifrån det. Men jag tar med det till Sverige och sen implementerar det och ändå vill ha det. Alltså förstår du vilken galenskap det är som styr? Och ingen ställs till svars för det här. Utan alla kan gå fria så här. Ingen ifrågasätter. Jag tycker det är fullkomligt galet. Och sen har vi då nästa gränslöshet. Det är ju verkligen det här gängen går in i affären och fyller en hel varukorg med kött och sen kör de bara ut det. det är så här, Ingen stoppar dem, ingen hindrar dem, för det vågar man ju inte. De är ett gäng. Och sen så säljs det eller levereras till restauranger. Och köttet försvinner. Och vad händer med köttpriserna för det kött som är kvar? Ja, det är klart att de dubblar det. För att man tillåter då att kunna sno kött. Så att det, det, det är så gränslöst. Och jag menar, det här har bara fått pågå och pågå, den här gränslösheten. Oavsett om det är människor som kommer in och får vara vem de vill och hur de vill. Eller kött som bara försvinner. I slutändan är det vi som får betala. Och vilka är det som jublar? Ja, det har varit rapporter hela tiden om att bankerna gör rekordvinster. Varför gör de det? Även om inflation och räntor stiger och du ska betala mer och man kan spränga och dunka och klanerna och kriminella gängen kan omsätta 150 miljarder. Men bankerna gör alltid en stor vinst. Så det är kanske är lite klockor som man behöver liksom låta ringa i skallen. Hur kan de göra vinster medan vi ska fortsätta betala? Varför är det den lilla människan i stort som hela tiden ska lida medan de rika berikar sig? Är inte det ett konstigt system? Och är det inte dags att börja kräva ett system där man har en rättvis fördelning? Där framförallt de som är rika får dela med sig. Men de kan ju inte ställa till en massa scenarier för oss och sen samtidigt flagga för att de blir rikare på det scenariet som gör oss fattigare. Det är ett vansinnigt system, men jag pratade med en ekonom häromdagen. Och han sa det. det här är inte hållbart och det kommer att bli en rejäl krasch överallt och det kommer att göra ont. Men det kommer att bli bättre sen. Vi får väl se. Tack ni alla som delar, prenumererar och bidrar som vanligt. Och vi har en ny vecka att se fram emot. Och vi får ju hoppas på lite mirakler och ljuspunkter, för det är de vi behöver leta efter för att få hopp för framtiden. Tack för att du har tittat och ha det gott! Hej.